Dort. Ett. Två. Kör. Snabba utifrån nummer 6, Worn Out, och 7, Oro Dock. Det är nummer 7, Oro Dock, till ledningen före nummer 6, Worn Out. Sedan nummer 3, Q Lloyd, och 5, Barry B. Sedan har vi 1, Nature Brodda, och nummer 9, Floals Cessna. Längre ner nummer 8, Andover Hudson. Nummer 4, Chips Brick. Och nummer 2, Jarpur Dry. Så har nummer 6, Worn Out, tagit ledningen före nummer 7, Oro Dock. Första häst i andra spår då, nummer 5, Barry B. 500 meter öppnades efter en 19,9 då. Det är galopp i ledningen för nummer 6, Worn Out. Och vi har ny ledare i nummer 5, Barry B. Före 7, Oro Dock, och 9, Floals Cessna. Sedan följer nummer 3. Diskvalificerad nummer 6, Worn Out, Kristoffer Eriksson. 5, Barry B, 7, Oro Dock, 9, Floald Cessna. Första häst i andra spår nu, nummer 8, Andover Hudson. Invändigt där finns nummer 3, Q Lloyd. Längre ner i andra spår, nummer 4, Chips Brick. Kilometertid 1.20,3. Sista varvet börjar med nummer 5, Barry B, ledningen. Längden före 7, Oro Dock, och 8, Andover Hudson. Sedan följer 9, Floald Cessna, och 4, Chips Brick. Sjätte häst 3, Q Lloyd. Längre ner 1, Nature Brodda, och nummer 2, Jarpur Dry. Fem, Barry B. 8, Andover Hudson. Före 7, Oro Dock. På vägen i sista kurvan så leder nummer 5, Barry B, med 8, Andover Hudson på utsidan. Där bakom finns 7, Oro Dock, och 4, Chips Brick. Femte häst nummer 9, Floals Cessna. 5, Barry B, med nummer 8, Andover Hudson utvändigt. Tredje häst, 7, Oro Dock, nästan strax kommer in på upploppet. Nummer 5, Barry B, invändigt. Nummer 8, Andover Hudson på utsidan. Invändigt 5, Barry B. Utvändigt går nummer 8, Andover Hudson i närkamp. Invändigt 5, Barry B. Utvändigt nummer 8, Andover Hudson. Det är fortfarande invändigt nummer 5, Barry B. Någon längd för 8, Andover Hudson. Nummer 5, Barry B. Kvällen på Jägersro inleds med seger för Peter Untersteiner. Han har vunnit med debutanten Barry B. Grattis. Tackar. Du körde till där. Hann du se att ledan galopperade när du släppte av honom? Nej, jag såg att den hade lite problem med travet. Så körde jag fram och så hoppade den i samma skede. Och sen så blev han lite utmanad på upploppet. Ja, till att börja med är det tur med att det blir omstart ibland, för han satte inte en fot rätt första gången. Ja, just det. Och sen andra gången gick han fint iväg. Och sen var det en häst som bjöd på strid och vi fick kämpa, men han höll huvudet före. Vad har du att säga om Barry B annars? Jo, han har ju kommit rätt sent in i träning och lite stor och klumpig. Jag har behövt mycket tid, men nu börjar det faller på plats och han ser ut att kunna bli en rolig tävlingshäst. Nästa vinnare från stallet, vem är det? Den kommer redan kanske snart. Ja, vi har ett fint sto i lopp 3, Cheerful Rivner, och hon har vänt bra och jag tror på henne. Vad har du för ägargäng här? Ja, det är ju... de ägde väl mamman också, tror jag. Så de har ju varit med i flera generationer. Höra med någon av dem kanske strax. Grattis Peter, bra början på kvällen. Tack för det. Jag byter något ord med någon ägare här. Grattis. Tack så mycket. Kan du berätta lite vad ni är för några? Vi är Stall Flax och Stall Advanti. Så det är både ägare och uppfödare här? Ja, just det. Så vi ägde ju modern också, Ysa. Som var en bra häst. Den var en bra häst, ja. Hon vann Breeders Crown.
Precis, stjärna för Thomas Urberg. Ja, just det. Vad säger du om Barry B ikväll då? Positiv överraskning. Det är första gången vi ser honom live. Så det ska bli roligt att följa honom. Det är ju kanon. Ja, verkligen. Grattis. Tack så mycket. Peter Untersteiner har vunnit kvällens första lopp. Han har gjort det med Barry B.